blivit väldigt tydlig, och det är ju att vi fick klart för oss, vi insåg hur lite vi har vetat om ukrainsk kultur och ukrainska författare. Vi har liksom blivit fullständigt impregnerade i hela våra liv med den ryska klassiska litteraturen. Ja, men om man kollar på ryska klassiska litteraturen med tanken på att Tjechov är ukrainare, Gogol är ukrainare, Bulgakov och Dostojevski har ukrainsk påbrå, men de uppträder från anti-ukrainska zoner. Inte nog med det, Vysotsky har ukrainsk judisk påbrå, Majakovski är georgier, Brodsky är jude, och allt det här dras till en sån gemensam, att ska man jobba för onkel eller för sig själv? Tyvärr, alla de här klassikerna, de har jobbat för onkel. Jag som poet har också skrivit dikter på ryska i många år, och nu när jag tar mina egna briljanter, jag tänker, vad synd att det är onkels briljant. Så idag det är viktigt att vi ger mikrofon till just ukrainsk kultur. Just det. Absolut. Och att vi, det är ju alldeles för få ukrainska författare som har översatts till svenska till exempel genom åren. Och det finns ett stort hål att fylla. Kan du inte berätta lite grann om vad det är vi har missat under alla de här åren? Alltså, det är många namn som är missade, och det är det som jag försöker lite täppa hål med. Som till exempel en sån gestalt som Ivan Mazepa, han som var Karl den 12:e Sveriges allierad i Poltava. Han var också stor poet, för det ingick i riddarutbildning och så. Och Mazepa levde 70 år, så ibland han skrev dikter som bara lyser med visdomen. Men vi fick inte läsa Mazepa, vi fick läsa Pushkin om Mazepa. Man kan säga att Mazepa var en större poet än Karl den 12:e. Det skulle jag tro. Ja. Han var en av sin tids stora intellektuella. Sen en sån gestalt, en barockmästare som Grigorij Skavarada. Den kan antas som Ukrainas svar på Bellman. Men i och med det så filosofiskt djupt, jag skulle ta det snarare som Ukrainas svar på Omar Khayyam. Och det är klart att Skavarada fick mindre uppmärksamhet på grund av att det finns så mycket uppmärksamhet på den stora ryska kulturen. Och Skavarada i sina yngre år har också jobbat för Elisabeth, den första ryska Elisabeth, hovet. Och så då jobbade han också för onkel. Och just för ukrainsk kultur började Skavarada jobba på sin äldre där. Så det finns mycket mindre volym av ukrainsk litteratur. Sen ska jag bara nämna namnet Shevchenko. Och om man idag för en svensk säger namnet Shevchenko, så tror jag att många tänker på en fotbollsspelare och inte på skaparen av det ukrainska nationella litterära språket. Ja, fast det är Kotlarevski som skapade ukrainas språket, men det är Shevchenko som är typ 1800-talets stora skald, så det är han som är ukrainska litteraturens visitkort. Och Shevchenko också, det, om man jämför Shevchenko med ryska författare, Shevchenko föddes som livegenbonde, det var livegendom. Ryska klassiska författare, de brukar komma från rysk adel. Shevchenko levde 47 år och utav dem bara 12 år som fri människa. Så Shevchenko kunde omöjligt skriva lika mycket som någon annan rysk klassisk författare. Men Shevchenko, alltså, det är hiphop, nästan hiphop i sin form. Så han var mycket före sin tid på sin 1800-tal. Vad vill du nämna mer? Ska vi försöka komma in på ändå dagens ukrainska litteratur?
Alltså, nu, den första som poet, den första jag skulle nämna, det är Jur Isdrik, som jag tycker är jättestor ukrainsk poet. Givetvis Sergej Jodan, som jag har översatt. Och som ukrainsk just prosaist, författare, jag skulle uppmärksamma en sån människa som Oles Ulyanenko. Han är död nu. Han för sin roman Sabaots täcke, alltså Guds sign, alltså hur man översätter, Guds täcken, Znak Savaofa. Han fick banna av rysk ortodox kyrka. Mm. Och där han beskriver en ung kille som är mitt i sin gudsökande möter ortodoxa, Moskva ortodoxa munkar i Kiev, Pechersk Lavra, som är rent homosexuellt våld för sig på pojkar. Och han är i en sån position då han letar efter Gud och möter något sånt, och det slutar med kalabalik. Den romanen, den fick banna från rysk-ortodox kyrka, för den lyfte upp vilken roll rysk-ortodox kyrka gör i dagens Ukraina. Vi pratar ju idag mest nu om hur lite vi egentligen har känt till om ukrainsk litteratur. Men det finns ju naturligtvis mycket annan ukrainsk kultur, musik, och som vi inte heller har vetat och framfört tillräckligt av. Men man kan ju också säga att det här som vi nu pratar om är någon sorts paradoxal effekt utav kriget. Att vi äntligen har fattat hur mycket vi har missat och hur mycket vi inte känner till. Men allt kommer tillbaka. Det står på Ukrainas hetman nationalvapen, det där stora pinnen som nu presidenten har. Det står allt kommer tillbaka på latin. Och hur tolkar du det? Alltså allt går i kretsar. Det för 300 år sedan så var det redan en situation när Ukraina var inklämd mellan ryska, moskovitiska imperialismen, turkiska imperialismen och på den tiden polska imperialismen. Nu är Ukraina mindre inklämd, men det finns fortfarande tre av de där, vad heter det, starka vindar som blåser. Så det återigen Ukraina måste stå. Det kanske har med geografi att göra, men kultur, den också sitter i viss geografi. Och det är ju precis också det argumentet som Putin använder. Han har ju aldrig erkänt Ukraina som något riktigt land. Men det här, det är lite motsatt logik. Ukraina som ett riktigt land vill bli av med imperialistiska influenser var de än kommer ifrån. Men jag har aldrig påstått att Putin är logisk. Nej. Det har jag inte. Och titta, vad kan man säga om till exempel ukrainare hade en sån utvecklad litteratur? Det fanns ukrainsk barock när det inte fanns rysk litteratur överhuvudtaget. Så ukrainare utvecklat rik kultur, rik litteratur. Ukrainare har utvecklat kozakerna, alltså krigsaristokrati som kunde stå för samhälleliga värderingar. Så hur kan man efter allt det här säga att Ukraina är inte riktigt land? Jag skulle kontra lika mycket med att Ryssland är inte riktigt land, för att det ryska namnet har moskoviterna stulit 1721, när det var nu statsfred, vår gemensamma Ragnarök, när både Ukraina och Sverige förlorade mot moskovitiska tsaren Peter. De kallar honom Peter den store, jag kallar honom Peter den vidrige. Och så nu statsfreden, det blev Ragnarök. Och efter det moskovitiska tsardomen bytte namnet till det ryska imperiet. Hur de valde namnet Ryssland, alltså det på svenska bara Ryssland, men det är Rossia. Det är grekisk kalk från ordet rus. Och rus, det är så Rurik kallade sitt vikingarike på 800-talet. Och det,
och det kommer, hör ihop med Roslagen. Ja, ja, och hela det där rosarvet, nordiska arvet som moskoviterna har stulit, ja, när de har tagit namnet Rusland. Så där skulle jag säga samma sak, att Rusland är inte riktigt land och rusarna är inte riktigt folkslag, det är snarare ett språkfält. Och vi kanske ska säga någonting om då det här som Putin hela tiden säger om att Kiev är alla ryska städers moder och Rysslands vagga stod i Kievriket. Det är också en lögn. Det är precis sant. Och det ryska riket som Kiev var vagga till har sin östgräns i Volokolamsk. Det är mycket känd historia. Alltså Moskva ligger öster om ryska riket. Mm. Så när moskoviterna kallar sig för rusar, de snor det ryska namnet och det ryska arvet. Och egentligen den som kom på namnet Rossija, Ryssland, det var en ukrainare, Feofan Prokopovich. Mm. Han som infann synod, den där religiösa myndigheten. Så tänk hur ideologi redan då var inblandad i det här. Men vad tycker du att vi ska... Hur ska vi råda bot på den här okunskapen om ukrainsk kultur? Alltså, det pågår en så där, jag kallar det för ukrainisering av globalisering. Ja. Och jag tror att vi måste bara ge rummet till ukrainska kulturen. Som till exempel om någon svensk teater sätter upp Tjechov. Nu är det dags att vänta med Tjechov och sätta en ukrainsk drama. Inte för att Tjechov är dålig. Jag tycker att Anton Pavlovich själv måste lufta och säga varsågod, är det dags för ukrainsk kultur. Ja. Så ukrainska punkare måste dit punkare finns. Ukrainsk teater där det finns svensk teater och svensk scen, bara ge rummet till dagens ukrainska kultur. Men vi måste nog fortsätta att spela Körsbärsträdgården och Onkel Vanja i alla fall. Det tycker jag, för där hittar jag inget som är motbjudande. Nej. Och så, men jag tycker att vi har spelat Körsbärsträdgård innan, vi kommer säkert göra det senare, men nu det är lite dags för ukrainsk drama, bara prioritera det. Ser du det också som en handling av solidaritet med Ukraina? Ja, jag tycker att det är den solidaritetshandling som kulturinstanser här kan göra. Ja. Har man en teater, ge plats. Eller ett konserthus. Ja, har man musikklubb, ge plats för ukrainsk konsert och så vidare. Men då tycker jag att vi avslutar med tanken på att vi måste satsa mera på att lära oss mer och att framföra mer av ukrainsk kultur i fortsättningen. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket.